Yeah, so? Game on, game on, game on! Hur går det med klockan på strippen? Får du igång klockan? Klockan på igen då. Bra. Den räknar man. Nu gör den. Aktiv. Ja. Ja, för min var en ricochet i alla fall. Ja då, de håller... Granat! Åh, taget! Dödman! Ja! Vad bra försök i alla fall. Spelar ingen roll om det inte gick bra, det kändes bra. Fem, då kör vi. Vad har vi? Ja. Har någon startat Office? Har någon tagit Office-klockan ännu? Vet du det? Nej, de är klockan. Okej. Men vi brukar ha en klocka här också ofta. Men jag ser ingen just nu. Ja, kan vi inte göra så jävla mycket. Vi brukar ha en klocka stående där, men den är inte där. Så då får vi räkna den här. Precis. Sofforna brukar vi ha en också. Tagen! Snyggt! Här har vi en femte. Kom se, så spelar vi igen! Kör vi! Ja, jag håller med. Jag måste röra mig för att min imma ska försvinna. Röd. Där, jag försöker gå tillbaka och gå in.
Ja, jag tar den här, jag är osäker. Dörr man går. Jag går ut på gården igen härifrån. Kör vi! Ja. Rasmus! Den är fortfarande röd klockan i alla fall. Röd. Bra. Ja. Jag har sett en blå som har kommit förbi. Jag kan försöka trycka. Jag har ingenting. Jag väntar på. Nej, det är lugnt. Trycker vänster. Fritt vänster. Håll rygg. Kom. Backar. Vi går mot disco. Släpp här, kom. Snyggt. Stopp. Kommer. Din. Snyggt! Vackert! Där man går! Kom Per! Vi är fem med dig! Kör vi! Snyggt! Ja, röd. Röd kommer. Vi tänker försöka trycka ut på gården. Jag tar vänster sida. Röd klocka, softgruppen. Ja. Jag går höger sida. Ska vi trycka ända ner till nästa dörr eller ska vi ta första? Ja. Jag tar ner till receptionen. Snyggt! Nu vänder vi. Ja. Vi måste nästan trycka fram till strippklubben. Ja, jag såg en blå på rummet. Skugga andra sidan, bra. Röd. Forty Mike. Ja. Jag ser skuggan. Ja, de är ovanför trappan också.
Vi behöver i så fall granata trappan för att komma upp, men den är låst. Trappan är här. Ja. Snyggt! Ska vi stärka strippklubben då eller? Det här med kanalkjätten är klar. Ja, det är SillaPitt Big. Men han kommer liksom ingenstans. Jag kan försöka gå gården istället. Ja, de är duktiga som fan. Nej, fan, förlåt. Jag jagade blå innan så jag trodde fan också. Sorry. Vi ses snart igen. Friendly kill is the only kill. Så ja, den straffen tar jag. Död går. Det var slarvigt av mig, både först en utskjutning och sen vandra rakt in i eldstrid. Fan!